Mr. Herr. Det var en älgjakt i Norge och det var en hare som hoppade över gränsen in till Sverige och där sitter en annan hare. Så sa han, vad hemskt vad du har bråttom idag. Ja, sa haren, du vet det är älgjakt i Norge. Älgjakt? Ja, men vad har det med dig att göra? Du är en hare. Ja, sa han, säg det till norrmännen. Lax för fredagsfräckelsen. Det var en man som kom in i baren och sätter sig ner. Sex, sex och vodka, sa han. Ja, så bartendern. Det måste ha hänt någonting, ja, sa han. Jag fick reda på idag att min storebror, han är homosexuell. Ja, ja, sa han. Det är väl inget konstigt idag. Nej, nej, sa han. Nej, nej. Dagen efter kom han in. Sex, sex och vodka, sa han. Vad är det som har hänt nu då, sa bartendern. Ja, nu fick jag reda på att min lillebror också är homosexuell. Ja, ja. Ja, det var ju tråkigt. Han sa, är det inte någon i familjen som tycker om kvinnor? Jo, sa han. Min syster.